5207, en tärning kastas två gånger. Vilken händelse är mest respektive minst sannolikt? Så, två gånger är det. Så har vi de här alla påstående. Så om vi kan börja med A, så har vi poängsumman blir mindre än 6. Så har vi fortfarande tärning 1 är 6, tärning 2 är 6, så har vi 6 multiplicerat med 6 är det 36 fortfarande. Trots att bara en tärning, men det är på grund av att vi kastar det två gånger. Så kastar vi första gången. Vi kallar den här, vi kastar första gången. Vi kallar den här andra gången. Okej? Okay? Det är inte två olika just nu, men det är exakt samma resultat. Så tärning är första kastet och andra kastet. Okej. Okay. Om vi tittar på A nu då. Poängsumman blir mindre än 6. Så mindre än 6. Det betyder den här. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ja, det blir 10 då. Det är 10 av 37 delar. Eller 10 37 delar. Eller 10 av 36. Och B. Inget av kassen visar mer än 3. Vi tar en annan penna. Annan färg. Just grön där. Mer än 3. Så har vi. Vi börjar här. 1. 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så har vi 9 37 delar. Och C, poängsumman blir 9 eller 10. 9 eller 10, vi tar en gul. 9, 1, 2, 3, 4 eller 10, 5, 6. Då har vi 7 37 delar. 7 37 delar. Och sen har vi D där nu då. Åtminstone ett kast visar en sexa. Så om vi tar en annan penna igen. En annan färg. Vi tar kanske röd. Så en sexa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11 är det. Så har vi 11, 37 delar. Och E. Det andra kastet visar mer poäng än det första kastet. Så har vi. Vi tar en orange. Så. Det andra kastet visar mer poäng. Så har vi. Vi kan börja här. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Det är inte där. Och sen har vi. 10. 11. 12. 13. 14. 15, 16. Och det är 16 av 36. Jag ska titta en gång till. Vi tittar en gång till. Jag ska bara få bort den här allting så att det blir inte för mycket för er att se. Det andra kastet visar mer poäng än det första kastet. Och det här är det första kastet. Det här delen. Så det andra kastet visar. Så 1, 2, 3, 4, 5. Det går bra där. 6, 7, 8, 9. Det går bra där också. 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15.
gör det. Andra kastet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja, det var bara 15, inte 16. Så det är det. Ska vi titta. Här. Det är bara 15. Så. Så har vi. Om vi svarar man då mest. Det är E. Och minst. Sannolikt. Och det är C.